kvarts minut. Ja, vi säger väl 86. Halvorsen är på den, men kan inte stoppa den. Ja, det är något speciellt med den spelaren. Här har ni målet. Och den går precis, han får precis bra höjd över första försvararen och sen styrs den in av Halvorsen i egen kassa. Han är nästan säker på att han boxat bort den och sen... Oj, nu är det bakom mig. Stolpen. Det ska inte vara möjligt för Kennedy, för sån skruv är inte på stolpen. Muren menar du? Muren står helt fel. Och det faller ju såklart bara på Sadé, inte på någon annan. Men otroligt skickligt gjort av Kennedy att uppfatta den utan att den finns där och sen kunna pricka. Och då gör han också... Ja, det är så typiskt att det är han som ska göra efter Bayern. Och visst, hörnan är riktigt bra, men vi kommer inte ifrån. Det är en måttastavla, tyvärr. Det är en jättetavla av Strömberg. En jättetavla av Strömberg. Samtidigt som det är en bra hörna då av Kennedy Bakircioglu. Och han gör det för andra gången sedan han kom tillbaka till Hammarby efter några fina säsonger i Racing Santander. Stå upp nu. Jaha. Nu är det bra läge för Kennedy Bakircioglu. Muren ska backa några meter. Två manna mur för Ängelholm. Han är långt avstånd, men med Kennedy Bakircioglu kan allting hända. Får han e-bollen, får han tryck igen, det får han. Ja, det går i mål! Kennedy Bakircioglu är rättet! Och ser du som han exploderar. Han gör det igen. Ja, folk pustar ut här på Söderstadion när målet kommer. Ja, han har inte gjort den bästa matchen, men det osäkraste av honom i moment som det här. Tavla eller inte? Ja, det är inte bra ingripande av målvakten, det är inte. Kostrovskis så fall andra lite halvdana ingripande, men han ser bollen sent. Det kommer folk som löper i vägen för honom, han ser den sent. Ja, gamla Bayern-profiler börjar röra på sig. Peter Holm dök upp här, gamla Hammarby-back och hälsade. Och nu är det tryck här inne på Söderstadion. Såna här matcher, när det går dåligt spelmässigt, så kan det bli ganska lagom stämning. Det blir en nervös stämning, jakten på målet för hemmalaget. Och nu släpper det lite extra. Aftonen ut. Frispark nu för Hammarby. Och Kennedy Bakircioglu har klivit dit direkt. Och... mycket bra gjort av Johan Persson, inte bara i den här zonen, men han bröt bollen. Det började ju faktiskt med att Olofsson gjorde en riktigt fin brytning och så Filip Andersson. I andra läget då så läser Johan Persson det fantastiskt bra när han kliver fram och bryter. Skapar en frisparksläge till slut. Snabbast, han jobbar inte hårdast, men det är trots allt han som har positionen. Jag pratade lite om det idag. Tekniska kvaliteten inte alltid varit. Han var ju mycket rätt, men får inte riktigt till i tekniskt, tycker jag. Men det är ju därför Kennedy fortfarande är så viktig för Hammarby. Det är svårt att se exakt från den här vinkeln hur nära stolpen det är, men det ser ut som att det är en bra frispark totalt och att det inte är så att det är Udinese som ska ta den här.
passa på ytterligare då, eller ytterligare en gång berömma Johan Persson också som klär fram och bröt den här bollen, återerövrade och skaffade frisparksläget i första början. Så lite ja, får vi se om Silva... Kanske lite billig ut i serpisen. Men det är resultatet från början i alla fall av det här överflyttningen från syriska sidan. Det är inte bara så att det är Battans får utan det är Timmys hela på motsvarande sida eller motsvarande position på andra kanten. Får också den här enorma ytor så att han var i bör nästan att spela in centralt i mittfältet. Släpp tillbaka och ska man byta kant för de centrerar nog otroligt med de här två offensiva mittfältarna. Kennedy Bakircioglu eller Nahir Besara. En utav dem var med i premiärmatchen i Södertälje i april. Det var Besara det. Då var Kennedy Bakircioglu skadad. Det gick bra för Hammarby då även om han satt långt inne avgörande 93 minuten då. Robin Malmqvist har inlett så bra, så bra. Vad kan han göra på den här frisparken? Bakircioglu mot bortre. Ja, det går i mål. Han är så säker. Han är så säker på Hammarby 1-0 efter 18 minuter. Han sträcker inte ens upp händerna i luften. Det kan kanske är så att han har spelat i Assyriska en gång i tiden. Det kan vara så. Men Hammarby-publiken jublar. Oerhört tungt för Malmqvist, för det går inte bortse från att det där är målvaktens hörn. Det är en bra frispark, men han ska inte flytta sig därifrån. Kul att se Kennedy som jag tycker har slitit lite med tillslaget på konstgräset. Om inte jag missminner mig är det första frisparksmålet, sen flyttar ni hit in. Men det går faktiskt inte bortse, och hur bra frisparken än är så går det inte bortse från att det där är Malmqvist hörn. Ja, han avslutade ju på gamla Söderstad med den där frisparken, kommer du ihåg det? Vi var där då. Tillsammans med 10 000 andra. Johan Persson. Persson. Och sen kommer läge för Haddad. Kommer bytet. Den är för Sundsvall. Kort och igen. Ut med fart, in med tyngd. Simon Hale som lämnar för Leo. Efter han spelade Division 2 i fjol, gjorde 19 mål. Det är en kraftfull pjäs där framme tillsammans med Eklund. Nu ska hålla i bollen där uppe, är det tänkt. Och framförallt tror jag också vara med och täcka upp på inlägg och fasta situationer med sin storlek. Siktar och siktar och får bollen på hälen på Haddad. Mihailovic. Och det är dumt. Är det dumt straff? Nej, säkert. Jo, det är dumt straff. Det är dumt straffspark. Det är dumt straffspark i den 87:e minuten för Hammarby. Vem tar den? Ja, det är Kennedy Bakircioglu som tar. Och vi måste få se en pris, för den kändes tuff, den straffen. Oj, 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 ska Kennedy Bakircioglu frälsa hela Söder? Mm. Är det puls på eller är han kylig nu? Ja, det är rätt man som var att skicka fram ett sånt här läge. Det är han som har nerverna. Här kommer Kennedy Bakircioglu. I mål! Naurinet där, men når den inte.
känsla annars här på publiken. Hall och smart eller vad du nu sa, tekniskt är det här riktigt fint nummer. Kolla reprisen när han väntar in mottagningen och släpper han med sig på andra sidan. Vi var på mittbacksproblem då, Snarberg får inte vara med nästa match mot Assyriska, han är avstängd. Didrik Andersson, den unge lovande backen som spelade på våren, är förmodligen inte tillbaka tills dess. Så att Tobias Nilsson får nog fortsätta där när Cederberg kommer tillbaka. Eller, ja, det får vi se när den matchen kommer. Men det är nog inte omöjligt. Så att, av det vi har sett idag så bör han fortsätta där, kan jag tycka. Då är det Kennedy Bakircioglu-läge. Frisparken i den 81:a matchminuten. Det här är ett bra läge för kvittering eftersom det är Kennedy Bakircioglu som ska skjuta. Han har inte hållit ner skotten så här långt i matchen. Persson långt ut i muren. Kennedy skjuter mot den stolpen. Ja, den går i mål. Ja, det är en mästerlig frisparksskytte här. Kennedy Bakircioglu. Och Hammarby kvitterar till 1-1. Ja, på något sätt är det tur att de har de där fötterna på fasta situationer när det inte riktigt sitter framåt i matchen. Kennedy skapar chansen, eller frisparken dessutom. Det här är en spelare jag inte trodde skulle få så stort utrymme i år. Likväl som du är inne på, utan hans fötter och hans poäng så är det här, då har de ingen chans att vara med i toppen. Går det rakt i mål, ja, det gör det. Oerhört bra frispark. Det är bättre att den dyker som den gör där, att man sätter den i krysset. Krysset ser vackrare ut, men med studsen lågt ner, det är en mycket, mycket bra frispark. I fel hörn också för Akovic. Eller båda hörnen kanske är fel, jag vet inte när Kennedy skjuter. Men det tog 81 minuter för Hammarby att kvittera i matchen. Och då kommer Viktor Nordin in i det Bernholt som får koncentrera sig på det defensiva i den andra halvleken i stort sett. Han var framme en gång här när Husqvarna hade några minuter av god offensiv. Tid. Vad är det som händer? Byten. Jaha, då kan han lägga till en minut till honom nu. Det är Hagen som går om. Exakt, och han ska akta sig lite för att göra det han gör nu. Gå och provocera eftersom han redan är i banan. Ibrahim. Michel Ibrahim. En som renstickar nästan ut. Han jobbar lite hårt. Minst mot Österbortarna, gjort vårt arbete. Han kom in sista halvtimmen där. Nu stångas han med Thomas Gullborg vid bortre. Kennedy Bakircioglu. Det är perfekt och det var det stopp i Erik Israelsson. Titta! Titta vad som händer på bakomvallen i 94 matchminuten. Ja, det är inte klokt. Det är osant. Erik Israelsson nickar in 2-1. Och det är kaos och glädje. Ja, stanna kvar där nu. Stanna kvar där nu, supportrar. Så spelar vi klart matcherna för den är ännu inte slut. Men Hammarby har vänt ledet med 2-1. Och då har vi en straffmiss på kontot sen någon minut tillbaka också när Kennedy Bakircioglu sköt. Akovic räddade. Det är en fantastiskt fin boll in av Stefan Batten. Eller Kennedy, förlåt. Och sen kommer han ju otroligt bra i det här läget, Israelsson. Däremot. Vi ser hur ensam han är. Det är Tudell som tappar markering om jag inte ser fel. Sen kan jag tycka att bollen är så nära. Den är faktiskt hela vägen in i målområdet. Att jag gärna skruvar ut Akovic i ett sånt läge. Det är också en diskussion vi för ibland med folk som håller på att prata fotboll. Jag hävdar att man ska hålla upp linjen när man försvarar där. För att lämna det utrymmet större till målvakten. Kennedy. Ja då. Det är ett makalöst mål. Och det låg i luften. Kennedy Bakircioglu, kanon
skjuter bollen upp i krysset bakom stackars Dejan Garacha. Det är 4-0 och det där hade han innestående från den där rippträffen tidigare. Det är också glädjande att se att Kennedy och vi pratade om det lite första halvlek. Två missade straffar på kort tid, för det var det ju. Sluta förra och början av den här. Härligt att se den mentala styrkan och bara skita det, köra över allt annat. Han gjorde en riktigt bra match faktiskt. Men vad är det för träff? Hur skjuter man så där? Lär mig. Fråga till mig, jag har aldrig kunnat det. Så. Alltså, den blåser ju in i nätet. Det är ju en makalös träff. Internationellt snitt på den. 12 mål i Superettan den här säsongen, Kennedy. Och han har 7 målgivande passningar. Här är Amadai Aren. Som tar fart in i gröten och så skjuter han med vänstern. Målvakten håller boll. Upprepar då att Syrian ska spela med 10 man. Sedan den 80:e minuten. Då Robert Massi skadade sig i låret. Och då hade Syrianska precis gjort sitt sista byte. Charbel Toma, Dinko Felic. Guldborg bryter. Fure ut mot Torstenbö. Och Torstenbö gör sin gubbe. Och så passar han över och så skjuter Linus Hallenius i mål. Linus Hallenius lämnade för Genoa. Det blev bara en match där. Det blev spel i Padua, Lugano och Arau i Schweiz. Nu är han tillbaka och nu är han antecknad i målprotokollet. Ja, det har ju utvecklats till den perfekta Bayern-kvällen när Linus Hallenius får komma in och hemma debut och göra mål. Målet däremot ska tillskrivas den här spelaren. Torstenbös fina tunnel först. Sen oegoistiskt kanske självklart. Passningen är briljant. Avslutet är ju faktiskt inte jättebra, men det går i mål. Det räcker. Han kanske siktade mellan benen. Kan han ha gjort, såklart. Mycket, mycket bra gjort av Torstenbös innan vidhåll i alla fall. Och det är... Ja, det är verkligen en kväll för Bayern folk att minnas där. 5-0. En, två, tre muren. Ja, tre vita muren också. Kennedy, Bakircioglu, drar till. Ja, men titta på det där skottet. Jag förstår inte att han gör det titt som tätt. Vilken känsla. Och det är samma maska som Johan Perssons 2-0-mål. Och Hammarby gör 3-1 och Andersson får resa sig vid den vänstra stolpen där borta. Och folk ställer sig upp och applåderar det målet såklart. Kennedy Bakircioglu. Ja, det är ju inte för inget. Han har varit en proffs i den högsta nivån. Den där känslan han har i högerfoten, den är... Det är få som har. Och han får sån kraft. Han får sån precision. Och det är inget att göra för Andersson. Det är bara njuta. Även inte lätt för motståndarmålvakt. Ja, 3 minuter kvar. Kommer upp. Eller byter. Vad byter kanske? Från fjärdedomaren. Ja. I den 63:e minuten på James Baldwin. Och Assyriska får en lite lättare uppgift med tanke på att Baldwin också är avstängd nästa match. Vill ni snacka om den där varningen? Nej. Det är inte. Det ska jag också säga att sen de gick upp trebackslinjen här och fick in, eller det blir egentligen fembackslinjen eftersom de hamnar så ner. Så har de blivit möjligtvis bättre på att kunna spela surstationer, men jag tycker inte att den här trebackslinjen känns speciellt synkad, utan du sticker lite på samma bollar emellanåt och det finns trots 3 mittbackar och hela tiden hål att spela in bollen nu. Här är en formstark Nahir Besara också som gärna vill vara med och
skjuta den här frisparken, men Kedri Bakayoko där också. Den släpper aldrig Kennedy. Smajic på väg ner mot sin första stolpe där. Nej, han går upp igen. Isasson får några knuffar, det är trångt. Men Kedri Bakayoko drar till! Hammarby har vänt efter 64 minuter. Här är klass rakt igenom. Igen, som jag sagt många gånger förr. Men frisparken skulle jag påstå helt otagbar. Den dyker ner så pass långt ner. Möjligtvis när muren står fel, för att jag ser inte bakifrån hur mycket skruv det är på den. Det ser ut som den passerar lite för lätt runt muren. Också Smajic står vi där i den ytan. Israelsson tvingar honom att, eller tvingar honom, Israelsson går upp och får Smajic ta beslut om att kliva upp. Det hade varit bättre att stå kvar, kan man ju säga så här efter andra fasen. Ja, det var inte kanske det faktum. Frispark för Hammarby. Känner ni Bakayoko? Förväntningar i luften nu. Mål har han gjort den här säsongen. Och det har blivit några på frispark. Nu är han fokuserad. Nu kommer skottet. Han lyfter i mål! Ja, det är den 2 november 2014. Det är Kedri Bakayokos födelsedag. Och han gör 1-0. Och just nu spelar Hammarby allsvensk fotboll nästa säsong. Men det är långt kvar. Men frisparken, den tittar vi på igen. Så många gånger, för det är vacker. Ja, det har ju så otrolig känsla. Den där är så läcker att se. Den tar till och med stolpen in. Skruvar den läckert upp i krysset stort sett. Omöjligt för Mecce mål. Och vilken känsla han har i den överflytten. Får totalt sett den här säsongen. Ja, det är häftigt att han tar den igen. Var ska han slå den? Och jag vill nu påstå att sätter han den här så skjuter han troligen Hammarby till svensk fotboll nästa säsong efter 5 tunga år i Superettan. Kedri Bakayoko. I mål! 2-0 Hammarby. Kedri Bakayoko på straff. Och med 10 man kommer nog aldrig Jönköping Södra i kapp ett Hammarby på hemmaplan. Bestämt sig, känns det som. Tittar på målvakt Mehic. Var är han någonstans? Men sen beslutar han sig ändå bara för att gå. På det hörnan har han sagt. Men han är där Mehic. Han väntar ju ut. Marcus Joglo till Silverholt. Oj! Det är straffspark för Hammarby efter att Bakayoko blir fullständigt manglad utav Asar Karadas. Ja, det här var nog matchens minst tajmad aktion. Och det är Karadas som fullkomligen springer över Bakayoko här. Pang i ryggen. Ja, det är klantigt försvarsspel. Han behöver inte alls göra så. Han behöver bara stå och markera, för det kan inte göra någonting i den här situationen. Det är mer än att ta med sig bollen ut mot linjen. Men ibland är det så att gå på instinkt. Och då har Hammarby den här kvitteringsmöjligheten. Han tar straffen själv, Kedri Bakayoko. Och då är det 2-2 i Stockholm. Så det är dags för byten också. Hammarby ser ut som på... Man tömmer bänken. Ja. Ska han göra 6 byten på en gång här, Nanne? Ja, det är i alla fall många spelare uppe. Det känns som du sa, rensa bänken.
Och Hammarby hade ju tappat matchbilden här, men nästan en gratis möjlighet in. Ja, det får man nästan säga, för att de hade kommit helt i orytm med diskussion. Solheim finns spelbar ute på högersidan som så många gånger förr här ute. Hammarby trycker sig fast i offensivt område. Besara släpper ut för Bakircioglu. Där sätter han den! Han gör ytterligare ett sånt där Kennedy-drömmål! Och det är 1-1 Hammarby! Och hela Tele 2 i alla fall. Större delen av arenan blomstrar i grönvitt. Unik kompetens i sin avslutsteknik, Kennedy Bakircioglu. Men det är Erik Israelsson som två gånger om vinner kvar bollen så att det blir ny Hammarby-attack och som ger Kennedy det här läget. Björkström inte tillräckligt nära för att blocka det, men alltså precision, kvalitet. Det är inte så många i allsvenskan som kan avsluta på det här viset. Det här har Kennedy Bakircioglu utvecklat med åren, och man brukar säga att spelare blir rostiga med tiden, men här är en som behåller glansen. Ja, en av Hammarbys största spelare genom tiderna, Kennedy Bakircioglu, som gör det här målet. Han har visat att han kan göra mål i derbysammanhang nu också. Ja, brutalt vackert. Och Hammarby får fart förstås i det här, och Kennedy får ingen feedback där. Och så är Johan Persson som går in stentufft. Och ingen frispark den gången heller. Nu är det tuffa kamper. Bakircioglu in mot Torstenbö. Kennedy igen. Han bara står där och matar. Och lägger den där så fint till Hallenius också. 34-årige Kennedy Bakircioglu just nu dominant på bladen. Och så kommer det fyrverkeripjäs högt upp i luften precis ovanför spelet där. Vilket ju känns en aning. All placerat. Här. Jonsson går om. Berntsen. Jonsson finns alltså där borta. Offside. Då är bollen för länge. Ja, det kunde man se lång väg. Ja, det blir ett tryck på arenan. Djuren har byte på gång också. Jonsson offside. Det är Karlström som ska in. Jesper Karlström. Ytterligare en BP-värvning den här säsongen för Djurgården. Tinat som ska ut. Som åkte på en del smällar under matchen och in med Jesper Karlström alltså, som gör sitt andra inhopp. Han kom in för första gången i Djurgårdströjan i den förra matchen mot Häcken, då han kom in och fick spela 20 minuter. Nu får han lite mer tid. Men Kennedy Bakircioglu i sin 19:e derbymatch så gör han sitt blott andra mål faktiskt i derbysammanhang. Han har inte varit så lyckad i derbyn, men han är ju den stora Hammarby-legendaren. Ja, men han fixade guldet 2001, han spelade upp dem till allsvenskan i höstas på sin 34-årsdag. Han gjorde två mål. Han gjorde mål i premiären och nu gör han mål i det första derbyt också på 6 år. Ja, det är beundransvärt. Hammarbys mesta målskytt under fjolårssäsongen i Superettan, trots en mittfältsposition. Jag tycker det säger allt. Visst, han tar mycket frispark, han tar straffarna, men en hel del mål av den sorten vi såg alldeles nyss också. Sam Johnson får med sig bollen. Och Persson, här finns det ytor för Besara. Torstenbö lite trög i starten ute på högersidan. Berntsen. Persson går på. Några kilo mer än vad Berntsen har i den här duellen. Han har varit inne i skav på Ratti här tidigare. Berntsen nu markerar närvaron. Ja, det där är statistik efter de två inledande omgångarna. Johan Persson flest orsakade frisparkare i allsvenskan. Men han gör mycket bra också. Absolut. Karlström in centralt. Ja, på mittfält.
Djurgårdsspelare som spelar den där bollen, och det blir ju så att säga en ny situation. Offside där, det köper jag. Men när sen Hammarby-spelaren spelar på, då blir det en ny situation. I det läget var det ingen offside. Intressant läge med snart timmen spelad av den här derbymatchen, när Kennedy Bakircioglu kommer här också. Och lika läge. Persson. Och så läget då för Hammarby, och så kommer 2-1 för Hammarby! Och det är Nahir Besara som gör det! Nahir Besara! 2-1 för Hammarby som har vänt! Hammarbys succé återkomst i Allsvenskan börjar allt mer kännas som det är just en sådan. Nu när de kopplar greppet med halvtimmen kvar av derbyt. Skott som blir till en passning från Johan Perssons sida. Omar Colley är olycklig, så försöker få ihop benen men inte lyckas göra det. Sen är det ju teknisk finess och delikatess från Besara. Lite grann Zlatan-mål på något sätt. Ja. Det var han som kommer på den typen av idéer. Ja. Och går att göra allsvenska mål på det där sättet också. Gör man det dessutom i ett derby inför en fullsatt hemmaarena, då kan det inte bli så mycket bättre. En god känsla kan jag tänka mig i den där kroppen just nu. Och dessutom på något sätt i klacksparkarnas lag Hammarby, som på något sätt har gjort det till sitt trademark. Ja, nu blir det väldigt intressant att se vad Djurgården har att komma med om. Orka resa sig. Ja, här till exempel Berapti som sätter ut den för Berntsen, och så vinkas det långt bort här. Eikrem in i planen. Levicki går ganska mycket rörelse och positionsbyten som ställer till det för Hammarby. Å andra sidan så finns det mängder av plats för Hammarby och Kennedy Bakircioglu varje gång de vinner bollen. För den kanten är mer eller mindre övergiven. Nu får Tinnerholm ta hand om helt på egen hand, och det tycker jag Hammarby ska fundera på att försöka utnyttja. Kennedy, Alenius, vänder han upp, kan han komma till skottläggare, det blir istället... Oh, vilket mål! Vilket mål! Vilket underbart fotbollsmål! Kennedy, Bakircioglu, 1-1! Ett sagolikt fotbollsmål! Ja, det är ett snärtigt skott. Det styr på Rasmus Bengtsson, eller är det Tinnerholm som går fram? Styr på, via Tinnerholm lite grann tror jag, och får en lite så här extra dykande bana på det hela. Och visst touchar den vid där, och är en båge som är helt otagbar för Robin Olsen. Kennedy Bakircioglu fortsätter att glänsa. Vilken matchinledning. Killen är i strålande form, och återigen så får han Hammarby i glädjerus.